Hej allihopa, min första video. Och där är Alva. Okej, jag ska bara sätta upp ett hår så. Hej, snygg. Idag ska Zlatan göra något fett. Idag ska Zlatan. Jag har ingen borste, säger Tompen. Nej, jag skojar. Jag har en borste. Göra något fett. Idag ska Zlatan åka privatjet. Du har då bara råd 2 sekunder. Men Zlatan, han kan ta flera runder. Förstklass. Om Alva tar hand om er en liten stund, medan. Ska jag fråga? Nej. Hej då. Tog hon hand om er bra? Ja, bra då. Om hon gjorde det, annars får hon svära eller göra något. Mot er. För ni är små sötsar. Och det är min första video. Och det är lördag. Och det är en helt vanlig dag. Bara hon ska sova över hos mig. Och lite grejer. Jag måste gå på toa. Så skit. Ja, vänta. Jag ska bara gå på toa. Jag ska skriva. Varför? Hejdå. Tjena, vi är tillbaks. Så nu ska vi ta en glass. Vad är det här? Ska du ha apelsin, jordgubb eller? Jag tar nog en jordgubb eller. Jag vet inte vad. Vi tar ju apelsin. Jag har redan tagit apelsin igår. Så min yoghurt smälter ju. Så jag vill ta en ny yoghurt. Ja, jag också. För min smälter också ganska mycket. Den är inte orasch, den är rad. En yoghurt. Ska jag stänga nu? Ja, gör det. Så det är yoghurt. Jag också ta. Va? Får jag också ta? Ja, det fick vi. Här, vi tog en varsin yoghurt. Jag försökte först. Försökte Snart ska hon hem så vi måste ha lite mus. Sen ska hon komma tillbaka så hon ska börja äta middag. Fucka. Så ska vi behöva det. För vi firar en födelsedag. Va? Mm. Vem? Vi får en gäst som fyller år. Som ska sova över hos oss. Mm, vad goda de är. De är sura men goda. Mm. Smak som den där saften jag brukar göra. Jag äter det här. Hon äter så. Mm. Och jag fick upp min. Mm. De är sura. Så med saften som jag lägger i och sen är frusen inte jättegod. Den smakar exakt så. Och är lika sur som jag brukar ta.